då? Ja, det kan man ju fundera över. Håller på med något som jag inte trodde jag skulle behöva göra. Som ni såg för en stund sedan där så såg ni resterna utav en antenn. Och så, ni såg också att längst upp i toppen där så fanns det ingen antenn längre. Det beror på att hela det här, jag höll på att säga, eländet ramlade ner här en dag. Jag hade satt upp den och så kom det lite blåsväder. Och hela konstruktionen kom i gungning här, självresonans. Och det var stort blåsväder. Och då så vek han sig dubbel och då åkte alltihopa ner. Både 20 meters monobandan och dubbel eller två elementen på 20 och 15 och 10 meter. Så den är bara en saga, men vi ska försöka sätta upp den här 20 meters antennen igen. Den är ju ganska stor, det är 15 meter lång bom på den och den gick av på ett ställe, var krokig på två och tappade två av sprötten, men jag lyckas lura ihop den i alla fall, så får se hur det blir sen nu. Vi ska försöka föreviga se ett någonting som går bra. Har vi otur så får vi se ett misslyckande, men det ska vi försöka låta försöka undvika. Bra att du har säkerhetslina. Ja. Dra jag åker ner. Håll lite kommer ner så är det bara dra. Ja, jo, där är det så här. Ja. Okej, ja. Jo. Ja, så jag svajar bra. Då där med på det där. Ja, det är så. Vad ska ni göra till? Det var ganska svajigt, längst upp. Ja, förstår det. Hur är det att sitta där då? Oh, det känns bra. Det är en fjärdedel upp. Det är mer spännande längre upp. Det är rätt mycket. Vad är det för höjd fyren då? Det är på stagen va? Så, kan ni ha lite sträck på den åt det hållet? Ja, på någon riktning på den. Hur är det då? Det svajar han mer än ut när han var på gång. Vi har avbrutit antennarbetet lite grann och nu så fick jag idag på morgonen ett radio
samtal ifrån Biharo som ligger en 8 minuters flygväg härifrån. De behöver hjälp med att ta ner en patient ifrån Biharo ner till Kabanga. En patient som har besvär med astma som måste in till sjukhuset här. Men man kan inte bara åka, man måste göra lite kontroll av planet också så att man ser att det är fortfarande intakt. Och bränsle vill man ju ha i tankarna. Det hjälper ju upp. Och då har vi särskilda dipstickor som vi stoppar ner här för att vi säkert ska veta hur mycket bensin som finns i tanken. Ja, det fanns bensin, men det ska vara lite till. Det ska inte bara räcka ända fram, det ska räcka en liten bit till också. Olja är också bra att ha. Dränerar man också tankarna. Kolla att inte bränslet är förorenat eller att det finns vatten i det. Då man tankar ifrån såna här tippdunkar. Så måste man ju filtrera bränslet så att det är säkert inte kommer några skräp in i tankarna. För det kan ju förstöra hela dagen. Hej då. Planet står här och dygnet runt så har vi vakter som vaktar in. Även olja går åt. Clear plop.
Okej, då får vi. Har du haft astmabesvär och han ska åka till Casolo nu. Där han kommer att bli omhändertagen. Behandlad på bästa sätt. Vi ses.
Fair prop. Hisnande. Det här är ju
Jag tar lite video. Ja, man kan stå här kunna stå här. Det var kapu nomor kapu je, kapu yang undur aku nak kena apa sih tu mula. Låst fast. Pappskiva eller någonting. Ja, men det går så här då. Har du stelnat till, Kjell? Ja. Hej på er! Hur länge har du stått där uppe? Jag vet inte, kanske det börjar närma sig en halvtimme. Usch. Eller två. Hur länge var det här? En timme har varit där. Jaha, det här är alltså Tanzania-kartan. Och vi bor ju i Kasulo här borta på väster. Där vi jobbar för MAF, Mission Avation Fellowship. Och vi alla missioner här i Tanzania. Också ett plan stationerat i Mwanza här uppe vid Victoriasjön. Och sen har MAF en bas i Moshi nära Kilimanjaro här, nära Kenya-gränsen. Sen har vi en administratör som bor här i Dar es Salaam med sin fru. Och inget plan har vi ännu i Dar es Salaam. Sen finns det en flygbas som heter, vi ska se här nere någonstans, närheten av Tondoro, här någonstans, Mbesa. Och så finns det ett plan i Mbeya. Så finns det Dodoma också? Men det är bort Dodoma. Huvudbasen Dodoma. Hur många plan finns det där? Fyra. Fyra små plan. Och ett stort plan. Stort, ja. Och det är också underhållsbasen. Dit åker vi för det tekniska underhållet. Var 15 timme så åker vi dit på översyn av flygplanen. Här i Dodoma så har vi en flicka som heter Miriam som jobbar. Hon sköter flyguppföljningen härifrån Dodoma. Och hon ansvarar för flyguppföljningen för hela landet. Men eftersom det kan vara svårt ibland att höra oss längst bort på väster och längst upp i norr, så vi har även fruarna ansvar. Så jag sitter här i Kasulo och sköter om källan ute och flyger med Sierra November. Då måste han ropa upp mig varje halvtimme och avlägga en positionsrapport. Och då kan jag se på kartan var han befinner sig. Det känns ju mycket tryggt att veta vad ens man håller på med. Här inne i radiorummet har vi flygkartan som är lite lättare att följa med på. Den är indelad i rutor.
Och då när Kjell lämnar sin positionsrapport varje halvtimme, då kan det till exempel låta så här: Bravo Lima, Toser och Forser. Och då kan jag se precis på kartan var han befinner sig någonstans. Det är ganska kul att följa med när han åker. Och så, när han, så har vi den här boken, radiologen, som vi fyller i varje gång han ropar. Och även när han då startar och han tar med många passagerare han har och när han beräknar komma fram och hur mycket bränsle han har. Och vi har den här mappradion som vi pratar på då. Den här radion. Solo. Jag stavar för dig Kalle, Adam, Sierra, Urban, Ludvig, Urban, Kasulo. Och vi bor som sagt i västra Tanzania där på gränsen till Burundi. Hur fick du det? Sen 5GA, 5LG3, Kalle William. 5LG3, Kalle William, sen 5GA tillbaka. Annars fint, jag tyckte det fanns ett kärl. 5-8 får det här, det går inte upp till SDG riktigt. Men min SMT är väldigt svår med den här NH930. Ja. Man har ju lite fundersam på varför den inte visar bättre. Det låter så bra i högtalaren. Jag tar min reservrygg, då är det en annan fart på SMT. Och då är det tvärtom alltså, hon står i botten nästan alltid. Det är på en 720, ja, men det kommer rygg. Ja, jag bor i Stockholm med gäst utanför, i Huddinge, uppe på Segeltorp. Det är lite så långt från Kungens Kurva, Ikea där, i Veneratten. Och precis utanför stadsgränsen, där är 100 meter väster om där idag är stadsgränsen. Regn idag har det varit, det har jag varit. Det var ett par dagar som det var kyligt, men nu har det blivit lite bättre. Det är kallt på nätterna, så det är väl lite frost och halt på vägarna på morgonen som händer en del i trafiken på morgonen. Men tillbaka igen då till Kasulo. MH3, Kalle Miljall, SM5, gammal amatör. Ja, som ni hörde så gick det faktiskt ganska bra att prata med Sverige härifrån. Och det är ju speciellt roligt ikväll eftersom vi har fått upp den här antennen som vi har kämpat så hårt för. Det är ju faktiskt, ja, det var ju tråkigt att den blåste ner, men det var roligt att den kom upp igen. Och den som jag pratade med var ju då Stockholm, som ni hörde. Och kanske kan berätta lite grann vad det är för grejer jag har här. Det är då en Kenwood TS440 som vi kör då barfota med endast cirka 100 watt ut till antennen. Och under här sen också radio, det är den då en radion som vi använder till flyget. Och här har vi också då en rotor som vi kan använda. Tyvärr så är den inte inkopplad här, men det är meningen att den ska bli det så småningom. Och nu har vi då bara en antenn som jag kan köra amatörradio på, men vi har också en till antenn då som vi kör för flyget. Sen är vi då hänvisade till att begagna oss av batterier som ni ser här nere på dagtid, eftersom vi inte då har ström dygnet om, utan det är bara några timmar på kvällen då vi laddar upp batterierna. Och så har vi också en 220, en batteriinverter som gör 220 volt utav batterien, så att vi kan också tillfälligtvis få 220 volt på dagtid här. Nu har tyvärr Oskan tagit den, så den funkar inte. Annars har vi då här också en, den då som yrkesskolan har varit hygglig nog att fixa ifrån Hudiksvall. En som kopplar om då automatiskt mellan 220 volt ifrån stora generatorn och 220 volt ifrån invertern här. Och här är då manöverpanelen till solcellerna. Och här uppe har vi en larmenhet, en larmcentral. Så det var väl det som fanns i det här lilla rummet. Men det är vi glada av faktiskt. Det kanske var en på ner några mer. Ja, nu är det dags då att säga adjö till vårat Sverigefrämmande här. Och vi har klätt upp oss lite grann så här. Man ska ju vara klädd ordentligt när man kommer till de här stora flygplatserna. Och det var jätteroligt att ha haft alla här. Nu så är vi dessutom extra glada då att ha fått upp
hjälp med att sätta upp antennen så vi kan hålla kontakt med folk där hemma. Det är verkligen jätteroligt att ha den möjligheten att ha amatörradion som en möjlighet till kontakt med folk som man känner där hemma. Och det kan kanske vara roligt också att veta då lite grann om vår familj. Så då, just nu är familjen ganska liten, den är bara min fru Barbro och Mikaela kvar. Men vi har också 4 pojkar på svenska skolan. 3 har vi faktiskt. 3 pojkar, 4 barn tillsammans, det hör du hur det kan bli. 3 pojkar på svenska skolan där som ligger 50 mil härifrån. Så det är ganska långa resor, men med flyget så går det ju ganska fort, det går på 1,5 timme. Och ikväll får Kjell hälsa på dem på Enseg att han har en tandläkarfamilj han ska skjutsa från Borsområdet till Enseg. Han träffar pojkarna där.